Kristus, vi står ju, Sverige står ju väldigt nära har ett nära samarbete med Nato. Hur kommer det sig att det är bättre för oss att inte faktiskt också vara med? Att förändra ett lands säkerhetspolitiska grunder oerhört stort beslut som har stora svallvågor inte bara internt i det egna landet utan också för omgivningen. Skulle vi ta ett sånt steg då sätter det också press på Finland som har den st stora gränsen gentemot Ryssland. Det här är inget beslut som bara berör Sverige. Att lägga ett säkerhetspolitiskt pussel med hänsyn till var man befinner sig någonstans geografiskt och militärstrategiskt så måste man då se var Sverige befinner sig och var Finland befinner sig. Och vi har militär alliansfrihet som grunden, bägge länderna. Det finns i varken den finska eller svenska statsledningen någon ambition att ändra detta. Men vi samarbetar byggs med Baltikum, det har byggts med Polen, det har byggts med Tyskland, det har byggts med Storbritannien, det har byggts med USA och det har byggts inom ramen för Natos partnerskap. Och vår regering är nog den regering som historiskt har gjort mest när det gäller den här typen av samarbete.